Hallå! Hej! Välkomna till det första avsnittet i vår Minecraft livestream-serie som nu finns på YouTube också på vår nya kanal. Nice att ni är här. Det här klippet kommer bestå av ett hopkok av vår första Minecraft livestream. Och det ni kommer se i det här avsnittet är när vi bygger ett hus, när vi kanske bygger en infinity pool, kanske, och när kanske Ara kommer och fuckar med oss. Kanske allt det där händer. Ifall ni tänker så här: jag vill se allt av det här klippet, jag vill inte bara se ett hopkok. Fuck you, I just want to be cool. Då tycker jag att ni borde se på våra livestreams på tisdagar och torsdagar på kanal 2. Men ifall ni tyckte om den här lilla kortare versionen av våra livestreams och vill se mer av det, så följ den här, vår nya kanal, den här kanalen. För här kommer vi se massa ihopklipp av våra livestreams och mera. Så vad väntar ni på? Prenumerera på den här kanalen nu! Så nu kör vi igång dag 1 i vår nya Minecraft-värld! Let's get this party started! Här är vår nya värld! Wow, Victor! Den är väldigt cool. Här är då Emil. Hej, hej Emil! Hej, hej! Och här är Joel. Hej, Joel! Ja, hej, hej! Jag heter Joel Boel i Minecraft. Joel Boel, Emil Beercraft. Men okej, Victor, om det här är vår nya Minecraft-värld, vart ska vi då bygga vårt nya Minecraft-hus? Men det vi måste göra nu är att vi måste förbereda oss. Natten kommer snabbt och då kommer äckliga zombies. Okay. Så att vi måste bygga ett skydd. Så det vi behöver är, vi behöver trä, vi behöver kol så vi kan tända ljus så vi kan se någonting. Titta, ja. jag har redan fått en trä. Det går skitbra för mig. Jag har fått en trä. Ja. Men Victor, ge mig ett uppdrag. Säg vad jag ska göra. Okej. Okay. Jag tycker att nu har vi, jag visar på oss lite sten så vi kan göra lite bättre verktyg. Ja. Akta på dig. Nej, men jag lyssnar ju bara. Victor, sorry. Åh, ett får. Ja, jag tar det, jag tar det. Nej, döda inte! Vi måste ha ullen! Vi måste ha ullen! Joel! Där är ullen! Så, jag tog ull! Men vad ska jag göra med sax, Joel? Vi lägger ner... Du har också... Double workbench! Double workbench, det här är vår grund nu. Ser ni vad jag gör här, Victor? Jag håller på och gör en platt yta precis vid bergets kant så att vi kan få fantastisk utsikt och också ha en bra jobbyta här. Nice. Kan vi kanske bygga en infinity pool där också? Ja! Jag tycker vi ska ha en infinity pool. Nu måste vi börja bygga skydd här, för annars kommer mobsen att... Okej, men då gör vi lite död oss. Skydd. Ja, det kommer zombies! Det kommer zombies! Det är zombies för dörren! Victor, jag bygger ut dig. Jag kommer bygga ut dig, Victor. Barn är ute. Barn är ute, får jag se. Åh jävlar, kolla! Victor, den kan vi väl släppa in? Den är ju så gullig! Ja, men den är... Kolla, den har ställt sig på pallen, Victor! Om du slår den i fontanellen, då kommer jag slå dig. Victor, du rör inte honom! Så han vill bara ha en kram, Victor! Ah! Victor, du kan inte slå ett barn! Victor! Jag kan absolut slå ett barn, hjälp mig! Victor, nu kommer hans föräldrar. Jag vet. Om han har kallat hit sina föräldrar. Han visste inte vad som hände. Nu är de här, de vill också ha kram. Ja, men de vill inte ha... Men Victor, kolla. De säger förföriska ord till mig. De vill bli min vän. Det här är värsta, det här är som... Man kan döda dem. Titta, jag dödar hans föräldrar framför honom. Jag vill också barn döda. Ser på när hans föräldrar dör. Det här är jättehemskt. Liksom... Vad händer nu? Vad gör du? Nu kom Ara. Vad gör du? Ara, vad gör du? Vad gör du, Ara? Vad gjorde han? Ni får se. Vad gjorde han för något? Ara satte på... Vad gjorde han för något? Ara satte på en... Är det en countdown? En timmes countdown? Vad händer i slutet av den? Ifall jag ska gissa så har ju Ara haft någonting... Han har varit lurig hela dagen så han har förberett någonting ju. Ja. Förmodligen kommer han ju... Han kommer göra någonting mot oss, tror jag. Ja. Vi måste börja köra seriöst nu. Jajaja. Men jag bygger ju ett hustak ju. Om en timme kommer någonting ske. Vad? Jag vet inte. Förmodligen kommer Ara göra någonting mot oss. Det stämmer. Vi måste vara beredda. Ja. Vi måste ha vapen. Ja. Vi måste ha skydd. Vi måste ha armor. Ja. Vi måste gera upp oss. Jajamän. Okej. Här kan vi bygga ut en infinity pool. Så ifall du vill bygga glas här. Mm. Och så gräver vi ner oss här så får vi vatten och glas. Ja, Victor, börjar du också nu typ så här bygga ut där infinity poolen ska vara, eller? Ja, jag tänker att här ska jag kolla infinity poolen vara. Vad tycker ni om det? Ara ska komma och vi måste börja bygga ut vårt hus. Vi måste försvara vårt hus. Och då börjar vi bygga på en infinity pool. Hur långt är det kvar på timing? 28 minuter. Jag börjar bli nervös. Okej, men... creeper! Så vi behöver mer... Nej. De får förstöra poolen. Fuck, nej! Jag dog. Poolen blev helt förstörd. Är det sant? Alltså, det blev ett stort nej. Hål. Nej! Men det är farligt, nej, jag dog. Jag tänker vara här inne. Nu bytes det köpman, lamor i vårt hus. Iväg med dig, lama. Iväg. Åh, skönt. Kom igen, kan vi somna nu?
Yes! Yes! Nice! Nu är det dag, okej. Okay. Är det dag nu? Utifall den här katastrofen skulle ske igen, vi låter våra sängar vara här nere för nu. Ja, jag gjorde det! Du gjorde det! Och ändå med vatten! Nu tar jag vatten här. Och du, ja! Oh, nice. Ja! Har vi fått igång Infinity Poolen? Vi kan få igången nu. Nu bara hämta vatten där, hur mycket som helst. Yes. För rummet, Viktor. Joel, drunkna. Nej! Ta inte mina grejer! Jag lovar, Joel. Hur använder vänta, man... Vänta, det är 20 sekunder kvar. Infinity Poolen är klar! Spänning. Vi har... Har alla Kimbo? Har nej, alla nej, Kimbo? Nej, nej, nej. Vänta, jag har inte svärd. Vi ska gå är på taket. Är det någon som svärd? Är det någon som svärd? Jag har svärd. Okej, okay, jag har svärd. Det kom en pil! Vänta, va? Vart ifrån? Jag såg en pil komma. Vart igen? Ta bort. Där är han! Där jag är ser han! Jag ser han, Victor! Åh, Diamond Armor! Nej! Men du har den! Kommer han! Victor, har du en Kimbo? Nej! Akta så det inte ramlar ut! Sönder min Infinity Pool! Nej! Han springer! Han springer! Hur tar han bort den? Jag tar bort den! Ta bort TNT! Jag gör det! Nej! Slå honom! Nej. Ara, snälla Ara! Vänta! Han har fucking Diamond Armor! Vi gör som i Thanos! Jag har en lead! Jag kan ta hans arm! Nej! Så gör vi Thanos! Han försvann! Han är bakom huset! Flankera honom! Så länge han inte... Nej! Han brinner! Han eldar upp på huset! Vänta, släcker! Släcker! Va? Nej! Han eldar upp på huset! Kan man slå sönder elden? Ja, vart är han då? Vart är han? Han kan inte bara gått och lagt sig. Vart är han? Jag vet inte. Alltså, gud vad obehagligt! Han kommer här! Han är här! Victor! Jag kommer! Nej! Ara! Nej! Poolen, Ara! Poolen! Vad som händer inte poolen, Ara! Nej! Jag drunknar! Nej! Vattnet! Nej! Inte det vi har kämpat för hela streamen, Ara! Inte Infinity Pool! Jag åker ner för vattenfallet! Infinity Poolen! Jag ska fucking dö honom. Vart är han någonstans? Jag ska ihjäl honom! Vart är han? Det här är som slutet i Avengers! Nej! Han är inte här! Han är här! Han är uppe! Han förstör ännu mer! Vart då? Nej! Jag försöker att sönder det! Vart är Ara? Han är här uppe i vårt hus! Nej! Han går in i huset! Nej! Han är inne i huset! Vart är jag? Vänta, jag kommer. Kom. Det är hemskt! Det brinner! Va? Nej! Kolla vårt hus! Allt vi har kämpat för! Vad gör han för någonting? Han sprängde det! Han har sprängt allt! Nej, hela vårt hus! Han spränger Infinity Pool! Alltså, vi måste... nu! Nej! Nej, Ara! Ara, nej! Vart okay. är han? Jag ska döda honom. Alltså döda på honom. Emil! Jag, ta Akimbo och döda honom! Jag slår han med TNT. Han får smaka på sin egna medicin. Akta, vi är inte för nära! Nu ska han dö! Nej, Emil! Nu ska han dö! Kom igen, dö! Jo, döda honom! Jag försöker! Kom och döda någon med Diamond Armor. Jag säger, vårt hem har fladdat över. Kom igen! Ara använder vår taktik vart på oss. Vart är han? Han är här borta! Här, kom till mig! Kom till mig! Där kommer han! De säger sparka Ara i chatten. Nej, han har brännat ett eld på mig, nej! Jag ska försöka ta honom med mitt lasso. Nej, Ara, snälla, jag ber dig. Nej. Jag måste ta bort den där. Nej, han har tätt eld på huset, jag vågar inte gå in. Jag har kraften av potatis. Slå honom! Jag slår honom med kraften av potatis. Men huset är men det brinner! Nej. Kraften av potatis. Nej, jag brinner! Nej! Vattnet. Jag har inga vapen kvar, han har förstört allt! Fan också. Han kutade iväg, jag såg honom, han kutade bort! Tycker ni att fan också? Hela vårt hus! Kolla här. Allting vi hade byggt upp. Vi hade Infinity Pool. Ja. Jag hade byggt ett hus av vackert trä. Ja. Vackra glasfönster. Ja. Men framförallt, Infinity Pool. Allt han sprang iväg. Allt är nu ett minneblått. Okej, vänta. Vi ser, han springer där solen går ner. Det är dit vi ska. Okej, jag känner så här att nästa gång vi ses, vi och tittarna och Minecraft-världen, då ska vi resa till landet där solen går ner. Och vi ska ta tillbaka det som är vårt! Hör ni det? Det här är som Avengers Infinity War! Jajamän. Vi må ha förlorat nu, men i nästa gång så öppnar vi en portal, vårt hus kommer tillbaka och vi spör fan skiten nu. Emil och Viktor, I'm glad you're with me.